Här har vi då Helsingborgs bryggeris där vi har lager och jästankarna. Och vi har 3-4 stycken lager och jästankar idag. Och det som håller på att hända här nu är att vi håller på att bygga om det så att vi kommer få in ytterligare 4 kombitankar som då är för jäs och lagring. Fördubbla produktionen, vad betyder det konkret i antal liter? Ja, vi har ju bara hållit på 5 månader ungefär så att vi har ju inte riktigt helt koll på vad det innebär. Målet var ju 50 000 liter första året och 100 000 andra året. Och redan efter 5 månader har vi ju bryggt 60 000 liter. Så vi har redan liksom knäckt hela den planen som vi hade. Men med de här nya tankarna så innebär det att vi kan bli mer flexibla i sortiment. Vi kan bli mer flexibla i produktion. Och med de här tankarna så teoretiskt sett kan vi mer än fördubbla produktionen. Hur stora är investeringarna i kronor räknat? Den här investeringen vi gjort nu ungefär handlar om 2 miljoner kronor. Och det är väldigt mycket pengar för oss.